Hallå, hallå och välkommen till en ny del av Scary Survival. Idag är det dags för ett nytt avsnitt av Deep Dark, 50 dagar. Och som ni ser så har jag fixat lite off cam och gjort lite mer hemmatrevligt här. Så vi är på dag 34 idag. Så vi fortsätter väl vår lilla genomtur av The Dark. Se om vi hittar någonting gott. Och som ni såg i förra videon så var vi i dessa till. Och samma sak nu, så ber jag att prenumerera, klockan och gilla videon. Så kör vi igång. Nu ska vi försöka att inte bli upptäckta här. Vi ska försöka hitta lite mer bättre grejer. Så vi kan få en bättre rustning. Just som den nu så har man ingen bra rustning och då vågar man inte göra så mycket. För här inne vet jag inte om det finns någon Skreakers. Jag skulle gärna vilja komma upp här på andra sidan. Här ja. För det kan finnas diamanter, som du ser guld, på golven här. Ser ni sådana i videons gång så hojta. Där borta tror jag säger sist ställe faktiskt. Om inte vi har redan varit där, det vet inte jag. Jag vill gärna vara lite försiktig för man vet aldrig vad de där. Där har du sådana som upptäcker. Jag vet ju aldrig om det finns en skrikare i närheten. Jag tror det är 7 block eller något sånt där. Oh! Hör ni? Det var en sån där jäkla skrikare. Hoppas ni haft en fin helg förresten. Det är måndag natt när ni ser detta. Och eller, jag spelar in på måndag, söndag kväll. Men videon i sig kommer nog inte komma förrän på natten, tidig morgon. På måndagen. Där. Här uppe tror jag va? Var det inte här vi såg? Det finns ingen kista va? Nej. Ja just det. Det är rätt smart egentligen att ha sådana där. Upptäckare. Alltså, är det bara jag att är det dåligt med kistor på den här? Jag och en spelkompis på min Rian brukar ju spela The Dark och vi hittar massor av kistor. Vet du, jag var rädd att jag tar alltid bort mig när jag är i The Dark. Hittar aldrig basen, så jag är livad att gå för långt också. Sen är det så jävla mörkt. Jag vågar hoppa ner. Ja. Sätt en sån. Här är en. Oh! Nej. Det verkar inte som att det var en skrikare i närheten faktiskt. Då. Bara vi kom på ull så är det lugnt. Man kan inte upptäcka när man är på ull. Det är samma sak med ull. Kan du bygga allting sådär också. Det behöver ju inte bara springa på det. Här bakom tror jag det finns en kista om inte jag minns med mig. Eller bakom den. Så vi smyger dit för att se hur vi kan lösa det. Men ingångarna ibland är inte så bra heller. Vet, kom gärna kommentera någonting också om ni har varit upptäckt The Dark, den nya uppdateringen. Så. Här finns kistor, men det finns också skrikare. Och oh, jäklar vad skrikare finns. Och två sån, tre såna. Den här kistan, vi rökte om vi tar den. Och ett tips är när ni ser sådana här, gå inte på dem, för det aktiverar dem också. Det är liksom en, två, tre, fyra sådana så. Men man kan, den kan aktiveras en gång, tre gånger, eller någonting, fyra, tre, fyra gånger. Så om jag öppnar den sista så borde jag ändå vara lugn. Vi tar fram Godapple i fallet. Jag tror vi är lugna. Jag vågar knappt gå här alltså. Jag vill inte på något sätt aktivera dem där. En gång till. För vi ska nu öppna nästa kista. Och för att göra det.
Så kommer vi aktivera den en gång till. Vi är döda. Vi är döda, hörni. Vi är så jädra rökta är vi. Jag ser ju ingenting heller. Jädra vad nära det var. Fattar ni hur nära vi var där och dö? Jag trodde inte han skulle kunna ta mig på det. För att vi hade ändå liksom bara öppnat den där kistan en gång där och en gång andra. Men det kan aktiveras när det stängs också. Jag vet inte. Så, jag är tillbaka igen och vi har stått här inne i ett hörn här faktiskt och väntat nu i säkert ett tag i alla fall. Så vi är uppe på dag 36. Och vi ska nu se här, jag vet inte riktigt, för det ska ta typ 5-10 minuter till han despawnar. Det är så här konstiga ljud. Jag vet inte om han har despawnat eller om han är kvar. Jag vill gärna ta mig ett par, alltså ett eller två slag så är vi döda. Och jag har ingen, alltså ingen utrustning för att bekämpa honom överhuvudtaget. Jag är på väg till basen nu för att kunna tömma mitt inventory. Och det där var vad han var. Men vi syns i basen. Då är vi tillbaka i basen och det tog tag faktiskt att göra. Så nu sover vi till dag 37. Och vi ska avlasta oss lite i våra kistor. Mat har vi där så ska vi inte. Samma som med dem så vi så. Den. Jag behöver hitta lite grejer faktiskt. Vi behöver lite byggblock men vi behöver inte den och inte den. Den kan vi bara ta. Den kan vi slänga i ugnen. Där har vi lite järn. Vi hade bara sådana där, var guldstövlar. Då kan vi fixa på järn istället. Slipper vi ha guld. Har ju lite mer säkrare. Vi hade ju på sådana där eldskydda. Vi skulle hitta med diamanter, alltså det är väldigt dött med det. Men samtidigt vill man inte springa runt där ute och leta diamanter heller, så jag kommer nog göra det. Kanske häråt. Som jag säger, se med en stenhacka, för jag vill inte använda järnhackan för mycket. Jag har 7, jag kan göra 2 hackor till. Ser jag nu förresten. Det tycker jag att vi gör. Se om vi kan göra, där har vi ett pinnar. Så kan vi använda järn. Så behöver vi inte använda den där segen. Du ser, det går ju mycket snabbare. Gör man här hacken så är det. Det tar en evighet. Aha. Här var det sånt, ja. Det hade inte jag räknat med riktigt. Vi har inga facklor här. Har vi några kol över? Det har vi. Toppen. Då gör vi så här. Så vi kan göra lite facklor. Tänker jag. Hade varit toppen att hitta någon diamant. Så man kunde göra
något. Men samtidigt är jag rädd för det finns sådana där här. Man får vara försiktig. Men jag kommer... Jag kommer gå här och leta lite diamanter, så syns vi om en stund. Och precis efter att jag avslutade klippet så hittade jag diamanter. Fattar vad gud. Och inte så mycket diamanter, men det var ju diamanter i alla fall. Jag kan göra en pickaxe. Eller, vi ska nog göra ett svärd. Tror jag. Det är nog det första vi ska göra. Ibland kan det finnas bakom så här. Så att se in det bara ensa på överytan. Alltså, gräv ner lite så, så kanske det finns mer. Man vet vad. Igen. Och efter en liten några dagars äventyr och utkikat lite runt om här och fixat lite trä, terrakotta och sånt, så är vi tillbaka nere i huset igen i grottan. Och ja, vi har mestadels bara sprungit runt. Just nu är det dag 44. Och vi är på full rullning. Nu ska vi åter ut igen och nu ska vi sätta tillbaka sängen, för jag hade med mig den. Så jag slapp springa ner hit och sova, andra går det blir natt. Så det är spawnpunkt där. Jag gjorde med ett diamantsvärd som ni ser. Och jag har två diamanter kvar, för jag hittade bara fyra stycken diamanter tyvärr. Men nu kör vi vidare. Vi har lite facklor också, vi kan lysa upp lite kring här. Och jag vill gärna ha en rak väg hem så att jag kan springa dit fall det händer någonting oväntat då. Som nu till exempel. Och vi springer. För att även om jag har ett diamantsvärd så kommer jag fortfarande inte kunna ta honom. Jag vill gärna ha lite så här, safe space. Jag tror inte han kom faktiskt. Men alltså, minsta lilla vi gör så kommer han nu. Var vi där inne? Ja, det var där inne vi var letade diamanter innan. Just det. Vi springer på ullen här så klarar vi oss ett tag. Där inne finns det sånt kräk. Jag skulle vilja dra in dit och se hur mycket det är där inne så fall vi kan göra någonting åt det där inne. Det är det. Alltså när han kommer så blir det så himla mörkt och då ser man inte ett jota vad man gör. Så vi måste veta ungefär var vi ska springa. Och vi ska springa däråt sen. Och det går så långsamt. Jag vill sätta sådana smyg snabbt, men jag har inget städ eller järn att sätta städ. Och kommer jag inte upp här, jag kan inte sätta vanliga block här. Vänta så att jag lyckas hoppa upp där. Nej. Och sätter ett block här. Så, ja. Kommer inte upp här. Tyvärr. Om vi inte går dit, då får det inte vara någon sån här skrikare här, eller vad heter det? Och ta ett block här. Ännu bättre, vi sticker till och tar ett ull. Det tar så jäkla lång tid här. Vi kan gå och skapa ull. Skapa. Hacka ull så vi kan fixa bort de där skrikarna där inne. Det finns ju faktiskt ull här inne. Jag vet inte om det är gjort där inne. Jag tror det är det. Jag behöver nog inte vara orolig där. Här har vi ull. Vi tar någon så här, alltså vi tar en hel radda här alltså, med ull så vi kan täcka dem där. Så kan vi ta bort skriken. Men vi syns där. Dag 46. Vi fick vara tvungna att springa och sova. Det kom jäkla skeleton.
massa så jag fick springa och sova. Och jag fick tag i 45 ull. Helt underbart. Så nu kommer vi kunna ta oss in där. Vi får ta det försiktigt här. Jag ser ju inte heller vad jag gör heller knappt. Jäkla mörkt det. Jag skulle vilja sätta en lampa. Men sätter jag en lampa här så kanske det går igång någonting. Som inte vi vill. Vi klarar oss. Nu ska vi bygga in dem här. Nu bygger vi in dem här så kommer inte de kunna utlösas. Utlösas. Nu finns det inga mer här va? Nej. Det gör inte vad jag ser i alla fall. Jo du, det gör det. Den måste vi också fixa. Men sen tror jag inte det är mer. Nej. Då kan vi bara göra så här. Ta en sån. Gör så. Nu ser man något kul här. Effektivitet är bra att ha. Mat. Kol är bra, antag. Inte för att vi tror att vi kommer använda det så mycket. Fanns bara en kista här inne. Tråkigt. Men. Fortfarande bättre än ingenting. Ja, vi har fått lite grann faktiskt, har vi åt. Och lite information när jag börjar närma sig slutet. Detta är inte slutet, det är bara slut på denna säsong. Vi kommer att spela in 50 nya avsnitt. Inte 50 nya avsnitt, utan 3 delar till. För vi ska köra 100 days. Sen får vi se hur länge det här kommer fortgå. Helt enkelt. Och ja. Så vet du, dag 47 blir det. Dag 47. Vi drar ut på nya äventyr igen tycker jag. För nu har vi ska ta lite mer ull här fastän. Nu har vi lite ull. Vi behöver ull för att kunna fortsätta färden. För att innan vi liksom bara sprungit ut på morfar, det kan vi inte göra helt enkelt, för då kommer vi någonstans. Jag vet inte om vi har fixat här redan. Kan ha gjort det. Ja. Det var ju här vi var fixat tror jag. Ja, här har vi varit. Alltså sånt som är onödigt för mig att ta liksom, det är skivor. Oh! Här var någonting. Här får vi passa oss jäkligt noga. Han är där. Gör vi så är han oskadliggjord. Här har vi grejer. Oh! Ja. Som ni såg, jag fick ju upp vad fanskapet. Det är inte roligt här. Det är farliga grejer. Han är inte rolig han. Jag hör ju han där ute. Jag tror vi är hyfsat säkra innan.
Jag kommer stå och vänta ut nu tills den har dispånat. Nu är jag tillbaka och det är dag 48. Och här inne spånar det då trollet, som jag kallar den. Får helt enkelt se om den är kvar. Nu ska vi i alla fall vara mer försiktiga än vad vi var förra gången. Nu ska vi inte väcka någon. Han var väldigt känslig förra gången, tycker jag. Hur kommer man in i den här? Här kommer man nog in. Sätt en ull där. Här har vi det. Här har vi det. Nu måste vi tänka ett steg extra här nu. Där har vi den som aktiverar. Så. Nu tror jag det är säkert. Och ta bort den där. Så. Och se här, hållbarhet. Sadlar, det är sånt man inte behöver liksom. Alltså i andra kistor som jag har varit liksom på min andra server, där har vi ju lite, där är ju bara liksom bra grejer mestadels. Typ alltså chest plates och i sånt i diamonds liksom. Men ingenting av det jag har sett här hittills. Mer än byxor då. Där har vi någonting. Det kan betyda att det är kista där borta. Vi går här så vi slipper krypa bort. Och se vad det är här. Där ja. Men jag tror inte det är någon kista där. Vad är det där? Tror. Ja, det är det. Det är kister där. Då ska vi täcka den där. Jag har 15 ull kvar. Vi får vara försiktiga här nu. Så. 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 Den är safe. Finns det inte någon här i närheten så kan vi klippa den där bara. Skydd, törner. Det är bra. Och ett till gadde på då. Det är bra. Att ha. Samtidigt ska vi hålla koll på efter diamonds. Här har vi en till. Vi har 10 kvar av denna. Oj, det var ett hål där. Så. Så. Inte här heller. Man har jättebra grejer faktiskt. Lite besviken är jag. Men. Allt är bättre än inget, som man säger. Så gå upp här. Kolla hur det ser ut där inne. Det är sådana där inne. Men jag vet inte riktigt om vi ska. Vi måste ha mer ull också. Jag har bara 4 ull kvar. Det räcker inte någonstans. Här kan vi ta lite ull kanske. Och det är dag 50. Och sista dagen för denna säsongen. Och det kommer fler videos framöver. Med detta. Och. Såg ni häxan? Såg ni häxan? Kommer den och smälter mig så aktiveras de där. Det är bättre än att försvinna.
han går. Jag vill gärna inte aktivera detta. En är säkrad. Nu är jag stendöd. Men detta får avsluta faktiskt för denna säsong. Så hoppas jag att ni gillar denna delen också. Det kommer komma nya delar. Och med när vet jag inte. Utan det kommer komma framöver. Om några veckor kanske. Ni får hålla koll på kanalen. Glöm inte att prenumerera, klicka och gilla videon. Så vet jag att ni tycker om det och kommentera gärna. Så hörs vi i nästa video. Tack för att ni kollade.